Nötknäpparen och muskungen. Klockan 10:25. Jätan. Ja, och idag när det är dagen, före dopparedagen, ska det bli ännu mer för barn här i ettan. En dryg timme framåt ska vi tillbringa i elefantlandet där Babar är kung. Det är om honom och hans vänner och ovänner som den här långfilmen handlar.